Ja, då ska vi se. Här har ni alltså öppningen och den vyn som ni kommer att möta som boråsare här framöver när ni går ner till Orangeriet, Borås stads nya vardagsrum, där olika verksamheter kommer att mötas. Och här står jag, Janne Persson då, och Göran Björklund och jag, vi har tagit oss ner till Orangeriet idag. Och vid min sida så står vem då? Anastasia Kronberg. Och jag är verksamhetschef för verksamheten här i huset. Ja, och du kommer att ha en hel del olika funktioner som kommer att flytta ner hit, va? Ja, enheten Kliv då, hållbar konsumtion och livsstil, kommer att flytta ner hit från miljöförvaltningen. Vi är 8 personer och det är konsumentrådgivarna, det är energi- och klimatrådgivningen och kommunikation och projektledning. Så man kan gå hit som boråsare och få råd om både saker man har köpt och det har hänt någonting där då och sen så även energirådgivning och sådana här saker. Det stämmer. Man ska gärna bli inspirerad till en hållbar livsstil också. Ja, hållbarheten, den har jag förstått att det är ett nyckelord här som ni jobbar med då. På vilket sätt ser vi att vi jobbar med hållbarhet här? Det kommer du märka i utbudet i restaurangen, i inredningen. Vi har ju återbrukade möbler och vi kommer ha begagnade möbler och nya miljömärkta möbler. Och i verksamheten på alla sätt. Men framför allt så är det ju hållbarhet att människor möts. Och det är ju själva syftet med den här byggnaden. Du, Anastasia, vi kan väl röra oss lite grann här. Här är ju arbetarna eller yrkesmännen är i full gång här då. Och invigning, det ska inte vara förrän fram i juni. Vilka datum är det som gäller? 5-6 juni som vi öppnar dörrarna för alla boråsare. Så är ni varmt välkomna hit. Kan du berätta lite grann om det här? Vi har bakom oss har vi en stor, det är en hel restaurangverksamhet som kommer att vara här med dagens lunch och grejer, eller? Ja, dagens lunch, gärna frukost, fika däremellan och en god middag här på kvällen. Okej, det låter lysande. Får du med några bilder där också, Göran? Väldigt trevlig inredning. Och utanför ser jag det full pågående verksamhet här utanför också. Det är lite grävmaskiner och grejer här. Vad är det man bygger här utanför? Ja, just nu jobbar de för fullt med isbanan och scenen är påbörjad. Och det är precis där man ser grävskopan just nu, scenen. Och bort till höger där blir det en dansbana, precis som det var förut här i parken. Men den blir något större över dansbanan. Ja, alltså syftet med det här projektet är väl delvis att få en tryggare stadspark, eller hur började det här egentligen? Ja, men det stämmer. Det var ett initiativ som togs i och med att parken upplevdes som otrygg kvällstid och nattetid. Man ville skapa liv och rörelse här i parken, olika tider på dygnet och under de olika årstiderna också. Okej, och då så får vi alltså en ljuspunkt här. Ja, vi kan väl titta på lamporna här, Göran. Vi har, vad är det för speciellt med de här nu då? Det är ju nedpendlade armaturer i form av små klot som kommer att vara tända nästan hela tiden. Och de bildar ju då känslan av en stjärnhimmel. Det kommer också bidra till att parken kommer att upplevas som mer upplyst. Ja, väldigt trevligt. Och det här drivs ju då med elektricitet. Och vi vet ju att enligt Borås Tidning så är det ju folk som tycker att vi har tänt för mycket i stadshuset. Men det här kommer inte att dra på elräkningen så mycket, utan berätta. Nej, alltså all vår drift här i huset, alltså utav våran, det vi använder oss av, all el, kommer att vi vara självförsörjande på genom våra solceller på taket. Ja, det är ju lysande. Dessutom är det ju den absolut bästa kvaliteten på LED. Ja, det är bra, Anastasia. Men du får berätta, vi går här åt, Göran, åt det här hållet ut mot busstorget då. Och den delen. Och här har vi en annan typ av verksamhet som du också kommer att ha, Anastasia. Du får berätta här, vad är det som händer, kan hända här? Här har vi en föreläsningsyta kan vi säga. Den kommer vara uppmöblerad i kafésittning när den inte används som föreläsning. Men vi kan också möblera upp den till en vanlig biosittning då. Och vad är det för typ av föreläsningar vi kommer att kunna ta del av här? Miljöföreläsningar till exempel.
föreläsning om trygghetsmätningen till exempel. Så att den miljöutbildning som vi har på gång och som miljöförvaltningen står för, den kan vi förlägga hit ner och så kan man köra den utbildningen här då? Ja, precis. Alla utbildningar som ni anordnar kan vi lägga här. Okej, okay, lite spännande det där. Du har ett rum ytterligare där innanför och det är då ett mötesrum, sa du. Kan du berätta något om det? Vi kommer ha en liten reception där inne och ett mötesrum för 8 personer som vi kommer använda till våran verksamhet främst. Men den går också att boka. Och där har vi tänkt att hela Boråssamhället ska nyttja orangeriet. Föreningar och företag och arbetsplatser. Okej, okay. Men vi ser ju att det är otroligt mycket glas här runt omkring Anastasia. Du måste berätta, är det något speciellt glas? Jag menar, här blir ju som en bakugn på sommaren. Ja, det är ett speciellt glas. Det är, jag tror man säger, lågt UV-värde på det. Så att det är otroligt energieffektivt på det sättet. Sen kommer vi kunna öppna upp hela vägen här, alla glaspartier och vädringsluckor högre upp. Vi har utanpåliggande solavskärmning på de 2 översta glaspartierna. Och vi har ett bländskydd som man kan dra för på de nedersta glaspartierna. Okej, okay, då är det... Man har tänkt ett steg före där liksom. Va? Så att det är ingen fara för att ni sitter här och grillas helt och hållet. Nej. Tanken är ju att vi ska ha väldigt öppet på sommaren och våren. Så väggarna mellan ut och inne ska suddas ut. Ja, okej. Okay. Och på andra våningen här, man ser ju att det är en andra våning, men där uppe har du inte någon typ av verksamhet, utan där är, vad är det där uppe egentligen? Nej, där uppe har vi teknik. Så där finns ingen verksamhet. Nej, det är det här med solenergin och all energi är där uppe och alla mätinstrument och så. Göran vill ju faktiskt gå upp dit, det ska ni veta. Ni som tittar nu, men jag har stoppat honom så att det blir lite mer rundvandring än så här. Och utanför lyser solen och lekplatsen som vi har här är ju helt fantastisk också. Jag kan tänka, och så har vi då stadsparksbadet där uppe också. Det blir ju en fantastisk samlingspunkt här. Vi har ju en hel del sådana mötesplatser. Det här blir en, vi har brygghuset, vi var nere på mötesplats Simonsland för de äldre där. Borås är duktiga på det här tycker jag. Att hitta mötesplatser för medborgarna. Har vi något att tillägga här nu, Anastasia? Invigning, kan du säga någonting om det? Har du någonting lite som du kan ge till tittarna här som ingen annan vet? Ja, vi har ju släppt pressmeddelandet igår. Så att det är ju helt officiellt. Den 5 juni öppnar vi dörrarna. 11.30 inviger vi huset med... vår konsumentminister Per Bolund. Efter det är det ett program som kommer pågå i från lunchtid då till 22 på kvällen den 5 och hela lördagen den 6. Det blir dans på dansbanan, det blir hållbarhetsdebatt, det blir föreläsningar, det blir mycket musik och underhållning och det är mycket av och för boråsarna. Ja, det är lysande, Anastasia. Vi får tacka för att vi har fått komma hit. Och vi säger tack till er som har tittat. Vi har ju ingen fredagssoffa nästa vecka utan det är den 22 maj som gäller som nästa sändningstid. Vi säger tack ifrån Orangeriet. Men vi ska nämna också att det är kulturnatta i kväll och i natt uppe på Kulturhuset. Så ta gärna del av det programmet som finns där också. Och så säger vi en trevlig helg till er allihop. Trevlig helg.